Yo, this is your boy Allyawan. Jag är här med Top Street where vi håller på att göra en liten reklamfilm som ska komma i MTV snart. Vi kommer se den shiten. Förhoppningsvis på andra ställen också. We're doing it big, you know what I'm saying? Sweden on its way up, we're doing it big. Oh, give it up. Hey, shout-out to Team Vasquez, Mohammed, Ahmed, Mohansad, Handan, Mani, okay? Shout-out to Kendrick, that Top Street where Pooh has said, you motherfuckers, give me some free clothes, you motherfuckers. Mofeta Jerre här. Det är vi som bär Kiris kläder. Jag vill ge en shoutout till Jerre, till Top Streetwear, J Visuals, men framförallt till Emma Snickers. Jag känner snyggare. Så vi ses på en bil. Yo, it's your boy Jason. Right here behind the scenes, Sean John. You know we hold it down fresh to death all day, every day. Holla at your boy, baby. What's good, people? This your boy Eboi, and I'm here at the Sean John Photo Shoot, and I'm kicking it with Top Streetwear. Get on it. One, two, one, two, people of the world wide web. Didn't point Pato Pooh the epidemic. Mr. Taking over the whole goddamn game. We had Top Streetwear's commercial shoot for Sean John with J Visuals, and we're doing our goddamn thing. Remember, topstreetwear.se, topstreetwear.com, topstreetwear.fi, and popthepool.com. We in the building. Who's working? Tell me. Hit it quick. Där. Det är Storsson som ska säga det. Nej, men Storsson är en egen. Ja, men han kör våran också. Han är våran talare, så tror jag. Jag till och med talare som han. Stor, kan du säga att Salazar Brothers hälsar till alla på YouTube? Salazar Brothers hälsar till alla på YouTube. Ser du? Jag kan göra våran scratch också.